Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten och Company. Det blev en bekväm seger efter en riktigt fin insats idag, och grattis till seriesegern som redan blev klart igår. Men hur analyserar du den här matchen, Mattias? Jag tycker vi visar stor professionalitet. Vi visste ju bara att vi hade vunnit igår, och det var vi ju jätteglada för. Det var det vi har kämpat för i sju måneder nu. Så derfor var det jo en lidt svær match, men jeg tykte, at vi viser stor professionalitet, spiller med glæde og stor disciplin, og ja, det gør mig faktisk stolt at se den indsats, vi leverer i dag. Ja, det mærks virkelig, at ni tykte, det var jätteroligt at komme ud i dag. Det var lidt jämnt i början, men sen drar ni ifrån rejält. Ja, men jeg tykker, at vi gør vores job, og vi gør det bra, og vi gør det svårt for Aranes. Og det her med, at der ikke, kan man sige, for vores del var point på spil, det gjorde kanskje, at vi kunne slappe lidt derovre, men vi kom ikke ned, så det blev noget crap. Det blev ligesom på et vældig højt niveau hele vejen igennem, og det tykker jeg var jättebra, for det er da en svår match, det må man være ærlig og sige. Men vi spiller jo også for et fantastisk publik, som også hjælper ligesom pulsen i gang, så det er klart, det hjælper mycket. Hur är det för egen del då? Var det skönt att kunna spela avslappnat liksom och känna att och få till spelet då på det sättet? Ja, både och. Alltså, det är också det här med när det är press på. Det är det vi lever för. Det är därför vi tränar. Det är ju att spela de här matcher där det är marginal om man vinner eller förlorar. Och sån match här var att man kunde ta det lite mer lugnt, men vi vill också fortsätta den här blå stime vi har. Så vi vill ju inte liksom dugga upp här och så inte vara till stede. Så det var viktigt för oss att visa stor energi, stor motivation. Og det tykte jeg, vi gjorde, men det er klart, jeg har jobbet mye med mig selv i dag, for jeg tykte, det var svårt. For ligesom, hvad er den rigtige spændingsbalance i en match som så? En match som den her spiller man jo veldig, veldig få gange på en sæson. Men resultatet blev jo jättebra. Hur blir det då att åka till Ystad om en vecka? För de har ju inte heller någonting att spela för, utan det handlar egentligen bara om någonstans att positionera sig inför ett slutspel. Ja, men det blir en ny uppgift rent mentalt, för som du säger så betyder matchen ju ingenting i tabellen. Men det är klart, vi spelar ju första match tre dagar sen. Så det är klart att man vill ju inte gå där ned och leverera en jättedålig prestation. Så vi vill komma, och jag tror också om vi ska vara bra så ska vi komma med inställning och energi. Vi kan ikke bare rulle en match ud, altså det er vi ikke tilrækkeligt bra til, så vi måste ligesom spille som vi vanligt gør. Så er det klart, så kan man kanskje teste nogle grejer, eller man kan gøre noget andet, men vi måste ligesom levere en 100% indsats. Så det her med at bare gå ned på 60-70%, og så tro man kan være på 100% igen om mandagen, det tror jeg bliver svårt. Nej, det har du nu helt rätt. Det är lika bra att köra på. Men du, igår när du fick veta att ni vann, vad gjorde du? jag sad i soffan och kollade lite på matchen. Så spelade Danmark landskamp efter i fotboll. Så jag fick en hallonsoda, och så såg jag Danmark-Finland i fotboll. Så det var lite en märklig situation. Man var glad, men också sån... Jeg sitter bare i sofaen, du ved. Man er jo vant med, ligesom, at man måste spille, man måste gøre noget. Men vi har jo leveret jättebra i 24 matcher, og det var så tilrækkeligt. Men det var faktisk en veldig kunstig situation. Vi skrev lidt i vores gruppe der, og folk var jo helt klart glade, men også alle var... Ja, det er en lidt mærkelig situation, at man vinder i sofaen, men... Det har vi fortjent. Bliver det noget mere i kveld, da? Det blir en ull ikväll, ja. Det blir det. Det är samma som laget eller i soffan? Nej, det blir med laget. Vi tar en ull eller två och liksom kollar på hinanden och säger: "Hej, nu har vi har tagit koppen, vi har tagit serien. Nu har vi en kvar. Det är kun en ting där gäller, det är vi vill ha det SM-guld." Det låter härligt. Stort grattis till seriesegern och grattis till vinsten idag. Tack, tack. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten och Company.